Hur lyckas du med framgångsrik förändring? Hur kan vi använda AI och nya innovationer för att ta nya steg och möta nya kundbeteenden? Är det frågor du brukar fundera på? Då tycker jag att du ska boka en föreläsning med mig. Frida Boysen, jag har faktiskt 6 år i rad utsätts till en av Sveriges bästa talare. Och jag brinner verkligen för att tända den där gnistan hos dig och din organisation, ditt företag. Vad är nästa steg ni ska ta? Kanske vill du arrangera en hel konferens en hel dag. Ja, men då älskar jag att programleda och moderera också. Boka, hör av dig. Vi ses.